I Hedemora ska man spola en is och lära barn åka skridskor. I Ljusnaberg satsar man på att renovera en idrottshall och Östra Göinge vill betala av på pensionsskulden. Ja, idéerna hos kommunerna är många när det gäller att använda de extra 10 miljarder som regeringen betalar ut för att täcka flyktingkostnaderna. Svenska Dagbladet har gått igenom vad de 20 kommuner som i förhållande till storlek fått mest bidrag använt sina pengar till. Och även om de flesta lägger pengarna på att förstärka skolan, bygga stödboenden och satsa på språkundervisning finns flera exempel på att pengarna går rakt in i kommunernas vanliga budget.